Välkommen till installationsguide för BG 5000. Handtaget levereras för högerhängd dörr. Om ni har vänsterhängd dörr så får handtaget vändas. För att lossa handtaget, skruva loss skruven från baksidan med medföljande insektsnyckel. Ta bort handtaget och vänd riktning. För innerdelen, byt till ny skruv som medföljer i förpackningen. Låshusets kolv behöver roteras. Skruva loss de 3 skruvarna som håller fast stolpen. Lyft av stolpen. Rotera tryckeskolven 180 grader. Återplacera stolpen och skruva tillbaks skruvarna. Installation av låshuset görs på olika sätt beroende på om låsvred används eller ej. Första sättet visar installation av låshuset om låsvred används. Se till att pilen pekar nedåt på båda sidor. Montera medbringare och bricka för medbringare. Placera cylinder och eventuell cylinderförlängare. Skruva fast cylinder. Se till att medbringaren har rätt längd. Andra sättet visar installation av låshuset om låsvred inte används. Se till att pilen pekar nedåt där cylinder skall monteras. Montera bricka och skruva fast cylinder. För installation utan låsvred tas detta bort och ersätts med plugg. Använd en klippstång för att bända ut klippset och frigöra vredet. Ersätt vredet med pluggen. Installation av handtaget visas med låsvred, men förfarandet är samma utan vredet. Välj den längd av fyrkantspinne som passar er dörr. Fyrkantspinnen ska sticka ut 13 till 17 mm. Tryck in snäpplåset på fyrkantspinnen och montera fast i ytterdelen. Se till att pilen pekar i motsatt riktning i förhållande till handtaget. Fixera packning på ytterdelen. För in kabeln och montera ytterdelen. Fixera packning på plåten som tillhör innerdelen. Placera plåten på insidan av dörren. Midjeskruvar behöver kapas till rätt längd. Prova skruven i innerdelen. Räkna antal midjor som behöver kapas. Kapa till rätt längd. Prova först med en skruv. Se till att den kan skruvas in i ytterdelen.
Vilka av de 2 nedersta hålen som ska användas beror på hålens placering på låskistan. Koppla ihop kablarna. Se till att inte kablarna kläms. Placera innerdelen över plåten. Kontrollera att låsvredet fungerar. Skruva fast innerdelen med 3 stycken M4 skruvar. Installera batterier och batteriluckan. Tack för att du valde BG5000.